Så, klockan är 14 och det är dags att börja. God eftermiddag allesammans och välkomna till Folk och Försvars seminarium om rymden. Mitt namn är Fredrik Millehansen. Jag ska moderera det här seminariet, samtalet här idag. Och till vardags är jag utbildningsansvarig hos Folk och Försvar. Vi har satt rubriken Rymden, strategi för militära förmågor och civil nytta som ett visst sätt att försöka fånga in de olika dimensioner som finns i just rymdrelaterade frågor. Den strategiska betydelsen av rymden har ökat och fortsatt att öka, och det innebär också att vårt beroende av rymdteknik såväl militärt som civilt också ökar. Rymdverksamheten idag har stora inslag av försvars- och säkerhetspolitiska intressen. Och ett flertal länder är engagerade i det här, men såklart så är det då USA som är den största och kanske viktigaste rymdnationen. Vad gäller exempelvis på den militära sidan, militära satelliter, så handlar det ofta om kommunikation, underrättelse, navigation. Men tänker man även på den civila sidan så inser man att det även berör samma ämnen eller samma förmågor. Så att det finns en ganska uppenbar så här, dual use-aspekt på rymden och rymdteknik. Så frågan vi kan ställa oss då är vilka försvarspolitiska aspekter bör Sverige ta i beaktande vad gäller just de här frågorna? Och hur ska vi se rymdens betydelse och på Sveriges behov? Det här är några av de frågorna vi ska diskutera tillsammans idag med Ingmar Skogö som är särskild utredare för just rymdutredningen. Dennis Gyllensporre, chef för ledningsstaben i Försvarsmakten. Helena Lindberg, generaldirektör för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, och Jan Salestrand som är statssekreterare på Försvarsdepartementet. Jag vill också bara påminna om att det här seminariet webbsänds, så det innebär att när ni ska ställa frågor så behöver ni invänta en mikrofon från min kollega Lina. Med det orden så vill jag hälsa er alla välkomna, och jag vill hälsa Ingmar Skogö fram till podiet för att tala om de försvarspolitiska aspekterna av just rymden. Varsågod, ordet är ditt. Vi ordnade det här seminariet. Jag heter alltså Ingmar Skogö och var särskild rymdutredare. För jag lämnar min rapport i 1 september. Jag har en bakgrund som senast som landshövding i Västmanland och var dessförinnan bland annat chef för Vägverket och Luftfartsverket. Jag har inte jobbat med rymdfrågor explicit, men givetvis kommit i kontakt med dem i olika kapaciteter under mitt yrkesliv. Men jag fick det här uppdraget för 1,5 år sedan och är då formellt enmansutredare, men har till min hjälp haft både ett sekretariat och experter, bland annat från Försvarsdepartementet. Och svensk rymdverksamhet har ju en lång och stolt tradition. Man började jobba redan på 50-talet och det har byggts upp successivt. Esrange etablerades på 60-talet. Man har satsat stora insatser inom olika områden. Forskning, företag har utvecklats och så vidare. Och allt detta har gjorts från civila utgångspunkter. Helt och hållet kan man säga. Rymdverksamheten har inte varit föremål för statliga utvärderingar, åtminstone inte av regeringen tillsatta utvärderingar, särskilt ofta. Senast det skedde var 1995. Och nu är det alltså 2015, så att däremellan har det gjorts en massa saker givetvis, och det har gjorts utvärderingar och så. Men det resulterade i det här dokumentet, en rymdstrategi för nytta och tillväxt, som jag överlämnade till forsknings- och rymdminister Helene Hellmark Knutsson för en månad sedan, och som väl nu kommer ut på remiss vilken dag som helst till ett antal intressenter, och sen får vi se vad som händer. Några ord om rymdverksamhet i stort. Om vi tittar ut i rymden så kan vi notera att här finns det 6000 satelliter som har skickats ut i rymden under den period vi har haft rymdverksamhet. Av dem är cirka 4000 fortfarande i bana runt jorden, och av de 4000 så är det 1200 som är operativa. Det är 70 länder som har operativa satelliter. Det är 11 länder som kan sända upp med bärraketer. Det här har alltså från att ha varit en väldigt exklusiv verksamhet
blivit någonting som innefattar och engagerar ett stort antal länder, ett stort antal intressenter och som levererar nyttor av stor omfattning till världssamfundet. Den tradition vi har i Sverige med en civil historia är ju lite speciell. Från många andra länder så har ju de här verksamheterna byggts upp av militärstrategiska och säkerhetspolitiska utgångspunkter. Men så icke fallet i Sverige och i stora delar av Europa. Men vi ser att det sker en konvergering här på olika sätt, och jag kommer tillbaka till det. Vad har man då för nytta av rymden? Ja, av rymdverksamhet. En nytta som ju man ofta fantiserar om och spekulerar om är ju att titta ut i världsrymden, se vad är universums uppkomst och hur ser det ut i andra solsystem och på andra planeter. Och det är en viktig del. Men en annan viktig del som ju har ökat i betydelse under senare decennier är ju att man kan titta och använda den för verksamheter på jordytan i allt ökande utsträckning. Jordobservation är ett samlingsbegrepp för att få bild av hur det ser ut på jorden, och det görs i ökande utsträckning till exempel för att följa klimatförändringar på olika sätt, tjockleken på is, vattennivåer, kartarbete, vid fastighetsbildningar, i samband med katastrofer, skogsbränder, översvämningar, migration och så vidare. En verksamhet som ju växer väldigt mycket, och där inte minst Europa har tagit en viktig ledning genom sin Copernicus-satsning. Ett annat område är navigering, som ju vi väl känner till. Och till exempel kan man konstatera att navigeringssatelliterna var de som gav oss en universal tid. Ett tredje område är ju telekommunikation och dataöverföring över hela klotet. Sen kommer ett antal kommersiella tillämpningar också. Och jag säger det här för att vi alla ska förstå att rymdverksamhet är en verksamhet som i väldigt hög grad och i allt ökande utsträckning påverkar vårt dagliga liv och hela samhällsfunktionerna. Som gammal chef för Vägverket så gjorde jag den reflektionen när jag la rapporten här, att det är ju en infrastruktur som är av samma dignitet som vår markinfrastruktur och med relativt sett växande betydelse. Och det är klart, mot den här bakgrunden så har jag ju tittat på detta och har ett antal förslag som berör olika delar av rymdverksamheten, men också särskilt tittat lite på det här med civil-militär samverkan, eftersom ju det är någonting som åtminstone i Sverige inte har varit särskilt utvecklat och omfattande. Och jag tror att det är dags att höja ambitionerna i samarbetet kring de här frågorna. Och då är det ju så att många av de satelliter och den information som man får från satelliter kan användas både för civila ändamål och för militära ändamål. Och som sagt, vi är beroende för samhällsfunktionssätt att det fungerar. Så att rymdverksamheten har ju en väldigt viktig betydelse för samhället som helhet och också i ett utrikes-, säkerhetspolitiskt och försvarspolitiskt perspektiv. Och en av de förändringar som jag menar måste till i någon sammanfattning i betänkandet är att vi måste få en bättre helhetssyn på nyttan för samhället i stort och med beaktande av de synergier som civilt och militär samverkan kan ge med hänsyn tagen till försvars- och säkerhetsaspekter. Och då är det några saker som jag lyfter fram särskilt. En är ju regleringen, den internationella regleringen av rymdverksamhet, där vi har en sån som till stora delar har rätt många år på nacken. Rymdkonventionen, rymdfördraget, är från 1967. Det har byggts på i olika aspekter, i olika avseenden. Men den har en ganska lång historia, och det har varit svårt att förändra den därför att rymden har allt mer blivit en arena där olika intressen står mot varandra, och det är svårt att hitta de internationella lösningarna, även om behovet har växt som sagt. Det som står där är ju att bland annat att det är förbjudet att ha massförstörelsevapen i rymden, och det finns en allmän paragraf om att det ska vara en fredlig arena. Men det är klart, det där är en fråga som ju är under diskussion,
Vad jag tror är viktigt där och tycker är viktigt är att de höga ambitioner vi har från svensk sida inom det här området bör vi fortsatt ha och kanske också höja dem för att verkligen få till stånd en så bra uppdatering av regelverket som möjligt och där behov finns också nya regleringar för att behålla den här synen, gemensamma globala synen på rymden som en fredlig plats och en plats utan de nationella intressena för långt gående. Om man tittar på detta med några övriga saker som jag har med i betänkandet så är det ju så att när rymden har blivit en allt mer strategiskt område och en maktfaktor i den internationella politiken och i det internationella samfundet så är det också viktigt att de som är engagerade i rymdverksamhet nationellt, forskningssammanhang, som företag, institutioner också i ökad grad är medvetna om att det finns sådana implikationer, kan finnas sådana implikationer på det man håller på med. Att ett forskningssamarbete som av tradition och av kulturellt är väldigt internationellt bör kanske man bör fundera på finns det försvarspolitiska, säkerhetspolitiska aspekter på det här vi håller på med som kan ha betydelse i ett vidare perspektiv. Och det där är ju väldigt svårt att reglera och byråkratisera ända in i dess detaljer, utan det är viktigt att det finns en ökad medvetenhet om att det finns såna här aspekter, att man bör fundera på dem, titta runt hörnet, vad kan det vara frågan om för risker och annat, och att sånt som kan ha säkerhetspolitiska, försvarspolitiska implikationer också blir föremål för överväganden, beredningar utifrån de utgångspunkterna. Och där är mitt förslag i utredningen att Rymdstyrelsen ska kunna ha en samordnande roll i det här som en fokalpunkt för att öka förståelsen för och beaktande av utrikes-, säkerhetspolitiska och försvarspolitiska aspekter. Och Rymdstyrelsen är ju inte i sig en myndighet som har självklart den kompetensen och kanske inte heller ska bygga upp den i någon stor omfattning, men väl vara ett organ som kan fungera som en förmedlingslänk då, till exempel till Säpo, ISP, Försvarsmakten, FMV, FOI, för att nämna några myndigheter som har viktiga roller i det här sammanhanget. Och givetvis att man ska kunna konsultera utrikes- och försvarsdepartementet när så är frågan. Jag tror att det finns behov av en liten ökad medvetenhet i rymdsverige kring de här aspekterna i takt med att rymdverksamhet har blivit mer strategiskt viktig i ett internationellt sammanhang. Så att det är en punkt som jag tar upp i betänkandet och gärna vill lyfta fram här. En annan punkt gäller det som har med sårbarheten att göra. Att vi har skickat ut 6000 satelliter, att vi har 4000 i bana, 1200 operativa, innebär ju att det förr eller senare kommer att ske krockar. Det kommer att spridas en massa rymdskrot som kommer att få konsekvenser som vi inte kan förutse riktigt. Och det gör ju samhället väldigt sårbart. För att uppskjutningstakten minskar ju inte, utan nu kommer det små satelliter som skickas ut som kanske har kortare livslängd men ändå finns ett antal år i rymden, och det kommer, om man inte tar kontroll och ett samlat grepp på detta, att innebära problem. Och detta med att få en rymdlägesbild är då någonting som man har börjat jobba med internationellt, men där det också finns behov av mer forskning. Det finns behov av ett starkare organisatoriskt grepp på de där frågorna. Och där är ju ett gemensamt intresse för den civila sidan och den militära sidan. Civilt har man ett intresse givetvis av att kunna följa och att förhindra att satelliter krockar. Militärt kan jag tänka mig att man har ett intresse av att veta vad det är för satelliter som finns över vårt territorium och vad de för typ av information de kan tänka samla in. Och vi kan möjligtvis ha andra intressen också där. Så att det finns både ett försvarsmässigt och ett civilt intresse av att få en mer exakt bild av vad det är frågan om.
Så att det här är någonting som vi från svensk sida har tassat lite kring, gjort lite försök, men där vi behöver ta ett mer samlat grepp. Och där ser jag ju att de som i dagsläget kanske har störst nytta av det här och störst behov av det, till exempel MSB, Försvarsmakten och Rymdbolaget, som ju har mycket verksamhet där man driftar satelliter i bana runt jorden. Jag tycker också att det här måste man jobba internationellt givetvis, men vi måste veta vad vi vill nationellt. Och även här tror jag att Rymdstyrelsen bör kunna vara en fokalpunkt i det här arbetet, men där sakkunskapen måste ligga på de olika intressenterna. Men vi behöver bli skarpare i det här, och vi behöver samarbeta nationellt och internationellt för att få en betydligt mycket bättre bild av hur läget ser ut, hur rymdlägesbilden är. Och det är ytterligare en punkt jag lyfter fram i betänkandet. Och i övrigt så kan man väl säga att genomgående så är min tanke med och min ambition med betänkandet att det ska vara en strategi för nytta och tillväxt. Och det bygger ju då på att det finns ett mycket närmare samarbete mellan olika intressenter i den civila sektorn, mellan myndigheter och företag, men också mellan civilt och militärt, för att på det sättet se hur kan man få mer nytta av det, och också med respekt givetvis för de olika roller man har. Men mycket av den grundläggande information som det är frågan om att ta tillvara kommer från samma källa, och därför så finns det väldigt mycket samarbetsmöjligheter där. Tack. Tack så mycket för det, Ingvar. Du kan stå kvar, så ska vi ha några minuter kvar för frågor. Så vänligen att räcka upp er hand om ni har en fråga. Ja, alldeles strax. Tänkte bara ta upp det här med det som du kom till på slutet vad gäller rymdlägesbild, som onekligen är en ganska viktig aspekt i det här. Vem ska hantera eller ansvara för en rymdlägesbild? Och för det finns väl, som jag står, så finns väl ett projekt inom Europeiska unionen att bygga upp någon form av förmåga till att skapa en rymdlägesbild, så att säga. Hur skulle Sverige jacka in i detta? Alltså, det finns ju ett arbete som heter SSA, Space Situational Awareness, det som finns på EU-nivå. Det finns väl också på global nivå. Alltså, det är ju väldigt många som är berörda av det. Men mitt förslag är att på svensk myndighetsnivå så ska Rymdstyrelsen vara den fokala punkten. Inte bygga upp en massa egen kompetens, för att det finns på olika andra ställen och man bevakar olika aspekter. Men att det samordnas där, för att man på det sättet successivt ska kunna bygga upp en starkare operationell kapacitet. Sen hur den i sin tur ska organiseras när man väl har det kan man diskutera. Men det här är ett första lämpligt steg enligt mitt sätt att se. Mm. Har du en fråga, Daniel? Ja, utredaren nämnde ju uttryckligen att det fanns ett svenskt säkerhetspolitiskt intresse av, så att säga, de satelliter som är över svenskt territorium och vad de då kan ha för roll. Och då skulle jag vilja höra lite grann hur utredningen har resonerat om, alltså, vad är då svenskt rymdterritorium? Vi vet ju, så att säga, hur långt luftrummet går. Och vi vet ju också att många av de här satelliterna är geostationära, även de som, så att säga, har radar och står ju då över ekvatorn, men de bevakar ändå Sverige. Så det finns också ett extra territoriellt intresse att, så att säga, kunna identifiera satelliter. Men frågan är just, var går gränsen för svenskt intresse uppåt? Det är en bra fråga som jag inte har något svar på, som vi inte har diskuterat i utredningen heller egentligen, utan det där är ju någonting som man från säkerhetspolitiska och försvarspolitiska utgångspunkt får titta närmare på. Vad är intressant och vad mäktar man med? Men det är klart, rent allmänt, allt som är där man tittar på Sverige från olika utgångspunkter bör ju rimligtvis vara intressant att få information om. Men exakt hur det ser ut, det har jag inget bra svar på. Tänkte, hur ser du på det här med liksom att tekniken utvecklas ju konstant och hela tiden, och vi är redan beroende, men det mesta pekar på att vi kommer bli ännu mer beroende. Så hur sårbara är vi egentligen, och hur medvetna ska vi vara kring det?
Alltså, jag tror, utan att vara någon expert, att vi är väldigt sårbara. Att vi behöver bygga in redundans i systemen och på alla sätt börja med att vara medvetna om vilka risker som finns. Därför att vår vardag bygger ju allt högre grad på det här. Och jag är inte mannen att se på alla implikationer där, men jag kan tänka mig att det är det centrala samhällsfunktioner som skulle slås ut ganska rejält om det inte fungerade med den typ av information som vi nu får från satelliter. Mm. Och det där måste man ju ha med i sina riskanalyser och se hur det ser ut. Och jag misstänker att Helena kommer in på detta här, för att det är en snabbt ökande riskbild, tror jag. Mm. Då tackar jag så mycket för det. Stort tack, tack till Ingvar Skogö. En varm applåd. Och då vill jag välkomna Dennis Gyllenspar, chef för ledningsstaben för Försvarsmakten. Varsågod, ordet är ditt, 10 minuter. Tack. Så, ja, först och främst tack för möjligheten att komma hit och vill också rikta tack till Ingvar Skogö och utredningen som vi från Försvarsmaktens sida välkomnar. Och jag tänkte lyfta fram tre perspektiv som vi tror är värda att fästa uppmärksamhet vid. Och Ingmar Skogö har nämnt dem tidigare. Nyttoaspekten. Det är viktigt nu att vi i Sverige lämnar det teknik- och forskningsorienterande och inser att det här är ett område som har en mognad, även om den är stadd under utveckling. Man har en sån mognad att man kan faktiskt fokusera på leveranser. Och här är ju då det som kallas för dual use ett viktigt område där vi kan få ut mer effekt av rymdbaserade förmågor när man kombinerar civila och militära behov. Den andra poängen och som utredningen fokuserar på är ju ambitionsnivån. Och det finns ju en potential i Sverige, en unik potential skulle jag påstå. Och med en strategi där man sätter upp en ambitionsnivå och också pekar ut en väg framåt för de samlade resurserna gör ju att vi från Försvarsmaktens sida sannolikt kommer att kunna få ut mer av detta. Och det bejakar vi också. Och det tredje området som Ingmar Skogö poängterade, som jag också vill undersöka, det är kopplingen till säkerhet. Vi har å ena sidan ett kommersiellt intresse och å andra sidan så finns det försvars- och säkerhetspolitiska implikationer. Och de här överväganden som krävs tidigt är viktiga och de blir än viktigare i framtiden med tanke på att det här området har en ökad vikt för andra aktörer. Och jag tänkte bara kort nämna några av de trender vi ser som viktiga när vi från Försvarsmaktens sida blickar ut över detta område. Och om vi börjar med teknikområdet så är det den övergripande trenden är att de här systemen blir billigare. Mycket billigare ska vi säga. Det är få områden som har den prognosen. Men här har vi miniaturisering. Vi har uppskjutningsmöjligheter som skapas nu. Och öppnar upp nya användningsområden för satellitbaserade system. Kopplat till detta så finns det också en flexibilitet. Det vill säga att man i större utsträckning än tidigare kan snabbt skjuta upp satelliter anpassade för specifika behov. Och det handlar då företrädesvis om små satelliter som är anpassade och utformade för att lösa speciella uppgifter. Sammanvävt med detta så finns ju den trenden med en ökad kommersialisering, det vill säga att en större del av utvecklingen görs kommersiellt. Det gäller uppskjuten, det gäller drift, det blir fler aktörer med. Och vi ser ju att många stora företag satsar mycket inom detta område. Företag som håller på med internetbaserade tjänster. Och den övergripande slutsatsen som vi drar, det är att det här området kommer att accelerera oerhört mycket de närmaste åren av de här tre samverkande faktorerna. Och
Och om man då tittar på området från ett mer strategiskt perspektiv, så är det just det faktum som också framkom här tidigare, att det blir fler aktörer som man måste förhålla sig till. Både aktörer och fler objekt i rymden. Det blir trängre, och det skapar i sig behov av samordning och olika typer av regimer för att kontrollera rymden. Jag vill också påstå att rymden blir mer bestridd, det vill säga att det här är ett område nu som får ökad betydelse, och då får vi också räkna med att hoten kommer att utvecklas. System för att förneka eller degradera satellitbaserade förmågor kommer naturligtvis att växa upp i en ökad takt också. Konkurrensutsättningen är ju inte bara nu av statliga aktörer, utan det här är en förmåga som icke-statliga aktörer i mycket större utsträckning kan nyttjas av i framtiden. Från ett militärt perspektiv så kan man närma sig det här området från lite olika håll. Och det traditionella är att se rymden som en av de olika arenorna i vilka vi genomför operationer. Vi har ju markarena, vi har sjö och vi har luft. Och det här är då ytterligare en arena som tillsammans med cyberområdet har en snabb utveckling, och där vi förväntar oss att aktörer kommer att genomföra olika typer av militära operationer. Ett annat perspektiv som vi har på rymden, det är det du kallar för en global anmälning. Det vill säga att det här är ett område precis som internationellt vatten som man har fri access till, och där vi tillsammans med andra har att värna om just detta, att man inte begränsar den frihet som finns att bygga upp system som i sig då bidrar till utveckling på olika sätt. Och det tredje området som även Ingemar berörde kort här, det är ju infrastrukturperspektivet. Detta är en del och kommer att vara en viktig del i vår infrastruktur. För oss ett komplement till de markbaserade systemen, både när det gäller sensorer och kommunikation. Och redan idag så är det ett tydligt exempel på när det gäller kommunikation när vi är ute i insatsområden. I Mali eller Somalia så förutsätter det att vi har en del av infrastrukturen i rymden där vi som möjliggör att vi kan kommunicera med förbanden. Detta blir ju än mer accentuerat i framtiden. Vi ser då den militära nyttan med detta i stor utsträckning kopplad just till att bidra till militär förvarning och även säkerhetspolitisk förvarning. Det vill säga, det handlar om transparens, bättre möjlighet att efterleva olika rustningskontroller, regimer, fredsavtal och så vidare. Med likartade förutsättningar som andra aktörer. Det handlar också om att värna våra skyddsvärden, och det vill säga ha en rymdlägesbild. Och då handlar det om att titta från jorden och uppåt och se vad är det som rör sig här uppe, och vad kan man inhämta för information som är kopplad då till vår skyddsvärda verksamhet, och hur ska vi undvika att man kan inhämta sån information. I planering så är det naturligtvis viktigt att kunna inhämta underlag för att genomföra och förbereda planering, och det kan man då göra dolt. Man kan göra utan att kränka något lands luftrum. Man kan inhämta satellitbilder på olika sätt. Det är och kommer att vara ett fortsatt viktigt område. Och naturligtvis när man genomför operationer så är kommunikation, satellitbaserad kommunikation, läges- och tidsbestämning avgörande både för förband och för enskilda vapensystem. Och till detta också ska vi säga så finns ju vädertjänster som gör att vi kan få ett bättre underlag när det gäller vädertjänst och system som har tidskritiska komponenter kopplat till väderlek. Indirekt så finns det ett antal andra områden som gör att rymdområdet blir intressant, och det är kopplat till teknikutvecklingen. Det här är ett område som ger spin-off inom andra områden där vi kan ha nytta
nytta av de spetsteknologier som faktiskt man tar fram här. Miniaturisering är ett sådant område som har andra tillämpningar, för att nämna ett exempel, än i rymden. Avslutningsvis då, när det gäller Försvarsmaktens väg framåt här, så har vi sedan några år tillbaka pekat på rymdområdet som ett prioriterat utvecklingsområde. Och nu tittar då på den kommande försvarsbeslutsperioden, så kan jag konstatera att den prioritering som vi har gjort för Försvarsmakten och som vi uppfattar har blivit bekräftad av riksdag och regering, det är att lägga grunden nu och satsa på den basplatta, de basfunktioner som vi har i Försvarsmakten, och se till att det vi redan har, att det kommer att fungera, att vi får ut mer effekt av detta. Det innebär att i det här korta perspektivet då, de närmsta åren, så ser vi ingen stor förändring när det gäller rymdbaserade förmågan. Däremot så ska vi ta steg fram under de här närmsta åren. Och det vi ser, det naturliga nästa steg för oss att ta, det är just att utveckla en bättre rymdlägesbild. Och det är ett viktigt område för att få ett informationsöverläge. Och där, så som nämndes, så finns det här en koppling till andra aktörer också, andra myndigheter. Och det är precis i den fasen vi är nu, där vi gör analyser kring detta. Tack. Tack så mycket, Dennis. Jag välkomnar dig tillbaka efter att vi har välkomnat upp Helena Lindberg, generaldirektör för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som ska ge MSB:s perspektiv på rymden. Och nu ska vi få fram den där. Så. Jag hoppas att jag hörs. Vad bra. Ja, varför funderar vi på rymden på MSB? Ja, vi jobbar ju naturligtvis med frågor som kan hota våra skyddsvärden, nämligen liv och hälsa, samhällets funktionalitet. Det sätter vi i fokus. Och rymden är ju väldigt viktig. Jag tänkte jag skulle uppehålla mig egentligen kring tre olika perspektiv på rymden här. Och då tänker jag mig den rymdbaserade tekniken som faktiskt ett hjälpmedel, ett verktyg för oss att få en bra information, lägesbild, kalla det vad ni vill, som kan hjälpa oss att förebygga eller hantera olyckor och kriser av olika slag. Jag tänkte prata relativt mycket om den här punkten i mitten där, vårt beroende av rymdbaserad infrastruktur, precis som Ingmar var inne på, för att ja, vi är väldigt beroende och det finns väldigt stora risker och sårbarheter som vi exponerar oss emot. Och lite kring de okända hoten. Så. Men de här verktygen då, bara för att ge några exempel. MSB är kontaktpunkt i förhållande till då Copernicus, som är en satellit eller ett system som hjälper oss att följa allt möjligt, både det som händer i atmosfären, hav, land. Det är ett bra redskap för oss att kunna på lång sikt följa miljöförändringar, klimatförändringar, men också i det akuta fasen av någon katastrof. Det kan vara här hemma i Sverige, översvämningar, eller ute i världen, en tsunami, Japan. Ja, ni kan tänka er själva. Så det här är ett väldigt, väldigt viktigt verktyg för oss som hjälper oss att få både koll på de där långsamma förändringarna, men också de snabba förloppen. Som kan vara till stöd för samhällsplanering och akut hantering av olika slag. Jag skulle också lyfta andra typer av då tjänster som vi är i behov av. Framförallt kanske i vår internationella insatsverksamhet, där vi ofta verkar i miljöer där all infrastruktur är utslagen. Och då är ju kanske kommunikationssamband snarare än, men satellittelefoner använder vi för att kunna då få samband vid insatser. Så det är några exempel på satellitdata som är väldigt, väldigt användbara för oss. Och vi är då som sagt kontaktpunkt. De kommunala räddningstjänsterna vet att de kan ta kontakt med vår tjänsteman i beredskap och få stöd och hjälp av då Copernicus satellitdata. Skogsbranden i Västmanland
var det väl inte så användbart dessvärre, eftersom det var så mycket rök över området. Men det kunde ju ändå ha varit ett exempel. Vi har använt det i samband med översvämningar i Sverige vid några tillfällen när vi har fått bra information om var någonstans kan man göra en punktinsats för att hindra att det blir okontrollerade flöden. Rymdinfrastrukturen då? Det är ju så att vi är otroligt beroende av satellittjänster i vardagen. Och det kanske vi inte riktigt är medvetna om. Jag tänker bara på den tiden innan vi hade våra smartphones. Hur mycket vi tar för givet att vi ständigt kan vara uppkopplade, ständigt ha tillgång till alla möjliga tjänster. Och det är en fråga som vi borrar i lite och brottas med i vårt arbete, både MSB som myndighet men också när vi sätter igång alla som ingår i krisberedskapssystemet och vill att de ska fundera på sina risker och sårbarheter. Och så inom ramen för det arbetet, risk- och sårbarhetsanalysarbetet, så har vi haft ett särskilt scenario framtaget för att ge oss en grund för en förmågebedömning. Hur ser vårt beroende ut till GNSS? Och det vet ni alla som sitter i det här rummet att det betyder Global Navigation Satellite Systems. Och GPS är bara ett av flera GNSS-system. På EU så har vi ju Galileo till exempel och Ryssland har GLONASS etc. Det finns ett antal sådana globala navigationssatellitsystem. Och de används, ja, självklart tänker ni, för att mäta position. Men kanske inte lika självklart för er att bottna i att tid är en oerhört viktig del av den tjänst som de levererar, så att säga. Och tid med en oerhört exakthet som man behöver inom ett antal av de sektorer eller samhällsverksamheter som vi kallar för samhällsviktiga verksamheter. Eldistributionen till exempel. Det är faktiskt så att elnätet måste svänga i takt, annars kollapsar det. Och då måste man ha exakt samma tid över i hela elnätet. Har man inte det så kan man riskera en kollaps. Och helt beroende av GNSS för att få en synkroniserad tid i elsystemet. Så det är ett exempel på hur viktigt det är för vår infrastruktur eller för våra samhällsviktiga verksamheter. Ett annat lite otäckt exempel är det här, dricksvatten. För att få den optimala lutinblandningen i dricksvattnet så att det blir rätt så måste man använda sig av styr och industriella styr- och kontrollsystem som får rätt värden i rätt tid och då pumpar ut rätta mängderna. Så då förstår ni att det här är viktigt för oss att ha koll på. Och det där behöver man sedan gå igenom sektor för sektor och analysera och fundera på vad betyder det inom just vår verksamhet. Sånt jobbar vi på MSB med och försöker att stimulera alla aktörer inom de olika samhällssektorerna då som har ansvar för den här verksamheten. Den finansiella sektorn till exempel behöver vi fundera också utifrån de här parametrarna. Och sen behöver vi också fundera utifrån vad är det som kan så att säga, störa de här satelliterna, systemen där ute. Alltså inte bara vad är det för konsekvenser här på jorden, utan vad är det som kan orsaka störningar? Dennis tog inte så mycket upp antagonistiska händelser där ute, men det kan man väl inte utesluta att det finns någon som skulle vilja oss riktigt illa och slå ut de här systemen. Men man behöver kanske inte gå så långt, utan man kan ju fundera utifrån rymdväder. En solstorm som skadar satelliter. Och några av oss i den här salen har just varit i Washington och haft förmånen att delta på House of Swedens rymddag. Där jag tillsammans med min amerikanska kollega pratade lite om rymdväder och hur vi funderar på de frågorna, vad det betyder och vad det kan få för konsekvenser. Så en solstorm skulle kunna orsaka skada på satelliter, skulle kunna ställa till det också på jorden om man genom den geomagnetiska effekten då kommer in i våra elsystem, slår ut transformatorer, slår ut våra
järnvägskommunikationer, pipelines, ni förstår, den letar sig in i de här metalliska föremålen. Men vi kan också råka ut för att någon vill oss illa med att störa ut störsändare som kan vara faktiskt förvånansvärt enkla att ta fram. Så det finns all anledning att fundera kring våra satellitberoenden och kring hur vi ska ta vara på och liksom hantera de här olika hoten. Jag har ju redan nämnt de här extrema rymdvädren. Ni kanske tror att jag skojar med er, men det är faktiskt något vi behöver fundera på rätt allvarligt. Och det gör vi. Jag har stimulerat forskningsinsatser och har särskilda medel avdelade också för SMHI som på vårt uppdrag då följer rymdvädret så att vi ska kunna få en förvarning om när en solstorm är på gång som skulle kunna föranleda åtgärder. Till exempel att slå av eldistributionen för att rädda våra transformatorer. Transformatorer är bristvara, finns inte på hyllan. Och om vi skulle få en sån där riktigt stor händelse, typ den som ägde rum 1859, som vi vet någonting om, Carrington-händelsen, då skulle det i vårt moderna samhälle förmodligen bli oerhört mycket större konsekvenser än vad det blev då, när bara telegrafiväsendet slogs ut. Så det där behöver vi satsa pengar på, bygga upp kunskap kring, att förstå hur ska man tolka det, hur kan vi få bättre prognoser, bättre förståelser för vad en viss magnitud av en sån här händelse innebär. Rymdskrotet, jag skulle nog inte bara bekymra mig över satelliter som cirklar omkring där uppe, utan några av er kanske såg Vetenskapens värld på SVT för någon vecka sedan, som beskrev ganska väl allt som finns där uppe och inte då bara sånt som vi människor har skickat ut utan också rymdobjekt. I Ryssland så var det för inte så många år sedan en meteorit som slog ner och faktiskt orsakade personskador. Ganska intressant. Folk blir naturligtvis fascinerade, springer mot fönstren och tittar ut över himlen och sen så smäller det och så får man allt glassplitter på sig. Hur varnar man för något sånt? Kan man fundera på. Ja, och de antagonistiska hoten, de tänkte jag att de kunde Försvarsmakten få fundera vidare kring helt enkelt. Men med det så har ni förstått att vi gör ganska mycket i MSB och sätter igång kunskapsinhämtning, forskningssatsningar, har särskilda program för det och funderar på hur vi kan hjälpas åt för att skapa oss en bättre förmåga att stå emot då det som hotar oss från rymden och få en bättre förståelse vad det betyder i våra samhällsviktiga verksamheter. Och egentligen handlar det om det här, så det är ju väldigt, väldigt bra att vi har det här seminariet idag och kan öka medvetenheten och en förståelse, ja, kanske ligger lite fort där, och öka en förståelse hos beslutsfattare. Och det som Ingmar var inne på, behöver vi tänka i redundanstermer och ska vi göra oss helt beroende av satelliter till exempel? Så den typen av frågeställningar sysselsätter oss en del. Tack. Stort tack för det, Helena. Så vill jag åter inbjuda Dennis att ta plats där framme. Nu ska vi ha en diskussions- och frågestund kring det som har sagts. Så att räcka upp handen om ni vill ställa en fråga. Men jag bara tänkte börja med, Ingmar sa inledningsvis om behovet av en ökad civil-militär samverkan. Och det är intressant att höra era respektive tankar kring just den aspekten av rymdteknik och utveckling av rymdarbete helt enkelt. Civil-militär samverkan, Dennis, från din horisont. Ja, absolut. Och man ska säga att nu görs det ju nu. Vi samarbetar med MSB inom flera rymdrelaterade områden. Men vi tror att det går att göra mer här. Till exempel har vi finansierat SSA-avgiften gemensamt. MSB och Försvarsmakten. Mm.
Så att en högre ambition tror jag är vägen framåt här. Mm. Och det gäller ju till exempel ett sådant område som rör forskning och vilka satsningar vi gör från ett samhällsperspektiv. Det finns det områden där vi ser nu att de behov vi har, de sammanfaller till det då med de civila behov, och då finns det nog förutsättning att titta mer gemensamt. Mm. Man kan ju också konstatera att i EU så går det militära och civila mer och mer ihop också. Där startar man ju med en strikt civil nytta eller nyttoperspektiv på satellitbaserade system. Där öppnar man upp nu successivt. Och det är väl naturligt att vi går den vägen även i Sverige, tror jag. Samverkan är ju självklart. Det här är ett område som är så stort och så komplext att man måste samverka. Och som sagt, vi har ju redan ett väldigt bra och kan utveckla det samarbetet ännu mer. Men jag ser ju också lite grann det som Dennis var inne på i sitt anförande. Den här trenden som jag helt delar, att den tiden är förbi när rymden är förbehållen stater. Och då, om man menar civil-militär samverkan, civil som civil myndighet med en militär myndighet, så ja visst, självklart, men vi måste nog vidga det. Det här är någonting som vi behöver samverka och samarbeta kring på bredden i samhället, i takt med att det blir enklare och fler aktörer kan komma i åtnjutande av rymden och göra oss beroende av rymdtjänster. Mm. Tack. Lena? Ja, Lena Bartosson, Folk och Försvar. Jag tänkte fråga, ni har ju alla betonat då vikten och behovet av att samarbeta internationellt också. Hur ser utbytet ut idag med olika internationella aktörer eller länder? Och hur skulle det samarbete kunna intensifieras, anser ni, för att öka ambitionsnivån? Jag kan ta inom mitt område då. Som jag nämnde så har vi just varit i Washington, några av oss här, och min amerikanska kollega Craig Fugate, som är chef för den amerikanska motsvarigheten då, krisberedskapsmyndigheten FEMA. Han och jag, vi har samarbetat, eller våra myndigheter har samarbetat de senaste 6 åren i den här frågan, just kopplat till rymdväder och hur skapar man en medvetenhet och en förståelse för hur betydelsefullt det är för infrastrukturen på jord eller på marken. Och där är ett välutvecklat samarbete. Vi har i det tagit med EU och kommissionens Joint Research Center, som har varit en väldigt värdefull part och partner i det här arbetet, för de har väldigt mycket forskare hos sig som kan omvandla saker och ting till alltså tillämpad forskning. Så inom EU-familjen så samarbetar vi också. Så inom samhällsskydd och beredskapsområdet, så att säga. Sen så finns det naturligtvis andra samarbeten som är mer kopplade till rymdfrågorna, hur man får upp satelliter och annat. Och då har ju vi valt att tillsammans med Försvarsmakten vara med och bidra med Sveriges avgift för SSA, Space Situational Awareness, utifrån en prioritering att ja, vi måste fundera på rymdskrot och rymdlägesbild och bidra till den förmågan. Ja, från Försvarsmaktens perspektiv så är det i första hand inom EU som vi har ett strukturerat samarbetsforum, och det är framförallt inom EDA, Europeiska försvarsbyrån, som har ett antal projekt där vi är med. De jobbar dels med gemensam upphandling av telekommunikationstjänster, och sen så tittar man också på förmågeutveckling, alltså satellitbaserade spaningssystem. Sen så har vi naturligtvis dialog med ett antal länder bilateralt också, men det är framförallt inom EU som det finns ett etablerat samarbete. Tack så mycket. Jag hade en fråga fram också. Jurij Gurman, Radio Sweden, ryska redaktionen. Sveriges militära förmåga, i vilken grad är det beroende av den svenska rymdverksamheten? Ja, vår förmåga är inte beroende av exklusiva rymdförmågor, så, utan vi har byggt upp en försvarsförmåga som i allt väsentligt utgår ifrån markbaserade system. Men den utveckling vi ser framför oss, så kommer vi att nyttja rymdbaserade förmågor som ett komplement till de markbaserade. Och det är ju den samma trend som finns kommersiellt och civilt, att vi kommer att nyttja den infrastruktur som finns i rymden mer och mer. Det finns fördelar med ekonomi, och det finns fördelar också med att just få en redundans, att man ökar sårbarheten genom att ha system som
dels har sin utgångspunkt på marken, dels i rymden. Tack för det. Vad är fråga, Daniel? Krista Ljungqvist från IDG Europe. Vi arbetar med satellitkommunikation och ett bekymmer som där jag kommer redan nu, det är säkerheten för de telekommunikationssatelliter som finns uppe i rymden. Det nämndes två gånger här, två avtalen där framme pratade om rymdskrot och vi spekulerar lite grann i faran i det. Och då kan man fråga sig, finns det några initiativ för att städa upp i rymden, att någon typ av sita verksamhet för att samla ihop rymdskrotet, för att ett litet korn på en millimeter kan ju förstöra en satellit om det vill säga illa. Tack. Tack. Det kanske frågar till dig, Lena. Jag funderar på om inte min kollega på Rymdstyrelsen, som generaldirektören som sitter här i publiken, snarare vill svara på den. Olle, finns det någon kyrkogård? Det finns en del initiativ att titta på möjligheter att docka med stora satelliter och ta ner dem kontrollerat i atmosfären. Bland annat så har vi den europeiska satelliten Envisat som är stor som en buss ungefär. Och den är det största hotet egentligen i låg omloppsbana, så att den vill man gärna ta ner och det tittar man på. Tack. Jag tänkte höra med dig, Helena, så på liksom, om vi går ner på ren praktisk nivå, när, om det inträffar en allvarlig en översvämning, låt säga, och man upptäcker fort att vi måste ha satellitbilder över området för att kunna hantera situationen. Alltså, hur går man rent vem tar man kontakt med och hur levereras det och så vidare? Och vem fattar beslutet om det? Och så? Så MSB är kontaktpunkt i förhållande till Copernicus. Och då tar man kontakt med vår tjänsteman i beredskap som finns 24-7. Det vet Räddningstjänst Sverige till exempel, som ju oftast är de som har behov av den här typen av uppgifter. Eller börjar få reda på mer och mer. Det är ju en uppgift vi har att sprida kunskap om detta. Mm. Och sen så avropas det via EU-systemet. Och så är tidsfaktorn alltid en showstopper, kan man väl säga. Det är ju mycket som är beroende, väderberoende, skogsbranden, att röken låg i vägen och så vidare. Så att det beror på hur snabbt behöver man informationen. Det är samma fråga till dig, Dennis. När Försvarsmakten behöver ha en de facto liksom bild över ett område, vad får ni den ifrån? Liksom? Vem kontaktar ni? Så? Ja, vi har ju EU:s satellitcenter som har en upphandlingsfunktion, så där får vi bilder. Och sen så har vi är med i några bilaterala projekt och multilaterala projekt också, så vi har ju tillgång till satellitbaserade bilder. Men det som är tänkt då i det europeiska perspektivet är ju att upphandla gemensamt sånt här bildmaterial. Och utgångspunkten är också att vi har ungefär likartat behov. Så att det inte, när vi lägger en sån beställning så är det sannolikt så att det är andra som har likartat behov och att vi kan då få skalfördelar av detta. Tack. Har du en fråga, Daniel? Ja, Marcus Nilsen, Liberala ungdomsförbundet. MSB pratar om att ni har ett samarbete bland annat sex år tillbaka med USA och Försvarsmakten, mycket inom EU. Och då tänker jag lite, hur ser samarbetet ut inom utrymmet för NATO-samarbetet som Sverige har idag, och finns det en möjlighet att, eller beroende på vad NATO egentligen har för verksamhet inom rymden, i ett möjligt medlemskap i framtiden? Ja, det blir spekulativt på många plan där. Nej, vi har ingen sån verksamhet. Vi har inte egentligen ingenting som jag kan kommentera där. Det är inte en fråga för Försvarsmakten i första hand. Men jag kan våga mig på att kommentera, om jag lämnar medlemskapsfrågan därhen, och berätta om det samarbete som finns inom det civila området, och Civil Emergency Planning Committee i NATO, där MSB företräder Sverige. Och där har vi tagit med oss rymdvädersfrågan in i det samarbetet. Så Craig Fugate och jag har bland annat hållit workshop med jag tror vi var kanske över 50 eller 60 då
partnerskap för fredländer för att medvetandegöra. Och där pågår nu ett arbete inom de olika civila kommittéerna, transportkommittén till exempel, och så, för att titta på vad innebär ett rymdvädershot och en geomagnetisk solstorm för möjligheterna. Inom, så det finns ett sånt samarbete som pågår i det civila NATO-spåret. Tack. Jag tänkte bara fråga dig också, Lena, det här med alltså, rymdväder, det är onekligen en spännande fråga i sig självt. Mm. Men lite det här med sannolikhet kontra utfall. Alltså hur mycket resurser ska man lägga på exempelvis i det här fallet då, rymdväder? Sannolikheten att det inträffar och förstör mycket är kanske inte extremt stor. Å andra sidan så skulle konsekvensen av det vara väldigt, väldigt allvarlig. Så det här med sannolikhetsberäkningar är vanskligt och kanske inte alltid så fruktbart. Men vi vet att det har inträffat, vi vet att det kommer att inträffa och vi vet också att det är ett scenario som är väldigt ögonöppnande. Och om vi gör läxan ordentligt inom sektor för sektor med det scenario som utgångspunkt så blir vi också väldigt väl rustade för att ta hand om mindre katastrofala scenarier så att säga. Så att det är ett förmågeskapande i sig att man faktiskt går igenom och betar igenom systematiskt sitt område för att se hur klarar man en sån här chock. Dennis, du nämnde också ett annat spår här att ni jobbar mer här och nu just nu för tillfället och att just rymdutvecklingen kanske ligger en bit fram i tiden för er egen del. Men med tanke på alltså farten och hastigheten i teknikutvecklingen, finns det inte liksom en risk att den svenska försvarsmakten blir akterseglad? Liksom? Nej, det gör det inte. Kan jag svara enkelt på. Nej, av det skälet att för det första så vi nyttjar ju satellitbaserade tjänster idag. Ja, det har vi gjort ganska länge och det fortsätter vi med att göra. Så vi följer ju i någon mening utvecklingen på det sättet. Och det andra skälet jag kan säga nej med bestämdhet, det är att vi satsar en del i forskning. Och det vill säga att vi håller oss ajour med vad som händer och att det sker en kunskapsutveckling bland de relevanta myndigheter. Här vill jag också nämna FMV och FOI som viktiga aktörer. Så att, jag tycker att vi har hållit en höjd i detta under flera år här i och med att vi har haft en bra forskningsverksamhet som är relaterad till rymden. Ja, jag vill gärna lyfta fram FOI där också för väldigt mycket av det vi gör i vårt analysarbete är med hjälp och stöd av FOI. Är det så att Försvarsmakten är involverad i något mikrosatellitprojekt eller liknande med i det USA? Ja, vi har forskningsprojekt som tittar då på miniaturisering och det är kopplat också till att kunna bygga små satelliter modulärt. Det är inte så att i detta att Försvarsmakten kommer att skicka upp någon satellit själva, men det handlar om att förstå tekniken och förstå potentialen i såna här relativt enkla och relativt billiga satelliter, vad de kan ge för förmåga inom inte allt för lång tid. Och på det skulle jag vilja koppla på några som kommer ännu lite längre ner då, UAS-er. De behöver vi också börja fundera på, för det tror jag kan vara en av de stora paradigmomdanarna när vi får leveranser hem utav böcker från Amazon eller vad det nu kan vara med hjälp av en liten drönarsystem eller så. Ja, UAV då om ni så. Så att vi behöver fundera på väldigt mycket som händer där uppe. Mm. Mm. Vad gäller just MSB och behovet av rymdteknik, är det någonting här? För vi talar ofta om, man tänker mest satelliter och satellitbilder över områden och du nämnde även tidsangivelser och så vidare. Finns det andra områden inom krishanteringssystemet som vi inte riktigt har tänkt på som där just rymdteknik eller satellitanvändning för den delen är av stor vikt? Alltså det är väl den rymdbaserade infrastrukturen, att vi överför det vi tänker på här på jorden också till där uppe och beroendena som är så otroligt svåra att kartlägga som vi behöver ha bättre grepp om och förstå. Det är väl det som egentligen är mitt medskick. Rymden angår oss här på jorden. Tack så mycket för det. Det var ju Helenas sista medskick. Har du ett sista medskick också, Dennis? Nej, jag kan bara understryka det som Helena säger här. Marksegmentet och segmenten är ju oftast sårbara och man kanske inte tänker på
hur viktigt det är att man byggt upp robust säkerhet. Och om jag då lägger med ett ytterligare medskick, så är det kopplingen till cyber när det gäller hot här. Så här finns det tyvärr då en synergi när det gäller hot, det vill säga att man kopplar ihop hoten mot de här systemen då, och cyberhot, och det är någonting vi måste titta på. Stort tack till Helena Lindberg och ett stort tack till Dennis Gyllensborg. En varm applåd. Då ska vi få några avslutande reflektioner från Jan Salestrand, statssekreterare på Försvarsdepartementet. Så varsågod, ordet är ditt. Tack för det och ärade åhörare. Ja, till att börja med så skulle jag vilja fylla i det som någon började med att säga till Ingmar Skogö som utredare, att det här är en mycket bra utredning. Den är pedagogisk och den är begriplig även för sådana som jag själv som inte har så särskilt mycket kunskap i området som sådant. Nu ska den här gå ut på remiss, och det är klart att det är viktigt att avvakta remissinstanserna innan jag som företrädare för regeringskansliet står här och har några absoluta uppfattningar i det ena eller det andra. Men lite reflektioner ska jag naturligtvis ha för det uppgiften. Först skulle jag vilja ta en hel kuriositet. Och det är när jag läste den här utredningen, det finns ju många intressanta sidor där och detaljer. Men som bondson som jag är ifrån början så noterade jag att man kan kartlägga när man gödsla ute på fälten med rymdens hjälp, så att varje kvadratmeter så att säga får rätt del gödsel. Man kör en, jag vet inte om ni som har läst utredningen, men det är ju fascinerande. Och jag som är ett gammalt Beatles-fan kommer ihåg 1967 när första direktsändningen via satellit var den 25 juni, och Beatles spelade då in All You Need Is Love för de som är så pass gamla. Det var väldigt stort då, och förflyttningen däremellan är ju gigantisk. Jag tycker också att i den här utredningen så finns det på sidan 79 för att vara exakt en figur som på ett mycket, mycket pedagogiskt sätt visar komplexiteten med dels de olika områden som rymden används till, 7-8 stycken huvudområden, och att det ramlar ner också då politiskt till regeringskansliet till en motsvarande lika många departement. Och däremellan finns det då ett stort antal myndigheter och olika aktörer som ska agera. Det här visar ju hur svårt det är. Det visar också det som Ingmar har sagt i sin utredning, att det finns mycket att göra på det här området. Men det visar också självklart på möjligheterna. En annan sak som jag tycker är viktig att framhålla när vi pratar om detta, att Sverige trots sin storlek är av hävd väldigt framgångsrik i det här området som helhet sett. Och jag tror att lite grann det här lilla landet som inte har så långt mellan olika aktörer är en delmängd i detta. Men det är också viktigt att vi i den delen också tittar kanske på formaliteterna ibland, och att också utvärdera samordning och struktur. Utredningen tar också upp och pekar på att något exempel här på investeringar och återbäring. Att på varje krona då, vid något exempel som lyfts fram här, så får man 5 gånger tillbaka i investeringen, i återbäring om jag uttrycker det så. Det tycker jag är en väldigt viktig signal som helhet sett när man tittar på området. Här ska vi nog inte, om jag använder uttrycket, spara, utan här ska vi nog satsa. Utredaren pekar på S-range och den strategiska resursen som vi ju känner till sedan tidigare. Och här finns ju naturligtvis möjlighet att utveckla just att vi sitter på den tillgången ytterligare. Det kan vara hur vi kan använda den för oss själva som egen plattform för olika utvecklingar, till att skjuta upp mindre satelliter till exempel, till att också ha den som en ren bytesvara, förhandlingsvara, som ju den till del självklart är idag. Om man tittar man militärt så är det så att det här området har ju som många andra teknikområden drivits utav militär utveckling om man tittar i världen. Och här talades ju tidigare också under sammanhanget att vi vill väl att det ska vara en fredlig arena i rymden, så tillvida att vi inte egentligen vill se en utveckling där rymden används till att anfalla de facto mål från rymden ner direkt på jorden, eller att man ska börja att kriga upp i rymden. Men det, oaktat om det blir så eller utvecklar sig så, så är ju det redan idag en väldigt viktig plattform för övervakning, kommunikation och navigering med mera.
En delmängd som jag tror är väldigt viktigt för oss själva när vi tittar vilka möjligheter vi ser och hur vi samarbetar, vad vi kan göra som eget land, det är ju också det faktum att det ser ut som det gör. Vad kan en motståndare se hos oss? Man ska vända på perspektivet. Det tror jag är väldigt viktigt att göra den analysen. Och den görs självklart också. Vad ser han? När ser han det? Och vad kan vi då göra ytterst i en annat rör för att skydda oss mot detta? Sårbarheten har ju lyfts fram, inte minst av chefen MSB, och soleruptioner, rymdskrotet, medvetna attack eller tekniska fel. Och här skulle jag ju personligen vilja säga, efter att jag var på Solbacka under Helenas ledning, där vi hade detta som ett exempel, och det var en soleruption av sällan skådat slag, så att hela jordklotet eller hela norra nordklotet var helt utslaget. Men här vill det nog till att tänka ordentligt och se vad man ska ha för fallback. Det är ju inte något som man kanske uteslutande har nationellt, utan också där krävs det internationellt agerande. Men så att man inte helt går in i denna era utan att tänka på vilka effekter det kan ge. Sen finns ju samverkansmöjligheter, och utredaren pekar ju väldigt mycket på det militära och civila området, och jag har absolut inga synpunkter på detta. Han pekar också ut att Rymdstyrelsen bör få det här tunga samordningsansvaret. Jag tror dock att det är viktigt att man samtidigt som man gör det också konstaterar att det militära området har vissa delar som är av sådan sekretess så att man måste ha särskild hänsyn taget till detta. Men återigen, vi ska inte vara sådana som vi sätter oss i hörn och håller på varsin bit, men man måste ändå ha respekt för att det finns kanske en viss begränsning i detta. På någon sida så, och jag teaterviskar lite med Ingmar när vi satt här nere, så tar han upp det faktum vilken frihet Rymdstyrelsen och aktörerna ska ha. Försvarsmakten är ju en i otrolig mening detaljreglerad organisation där regeringen beslutar nästan allting in i minsta detalj som har med internationell sammanhang att göra. Jag försöker i min position nu verka för att det ska vara mindre detaljreglerat. Men när jag tittar på detta området så tycker jag kanske snarare det finns anledning att fundera ifall det finns vissa överenskommelser och vissa saker som är av den stora vidden så att man faktiskt ska lyfta det till regeringsnivå och inte bara låta det ligga på en samordnande myndighet som naturligtvis tar in alla kloka aspekter. Men läs mig nu rätt, jag vill inte lyfta upp någonting, men jag tror att det finns exempel när man tittar på detta som har försvars- och utrikespolitiska effekter där det kanske är så att rent av regeringen ska vara den beslutande nivån. Och på motsvarande sätt så bör man i ägardirektiven till rymdbolaget också tydliggöra de aspekter som försvars- och säkerhet har. Det var väl mina övergripande kommentarer. Tack så mycket för det, Jan Salestrand. Vi fortsätter öppna upp för frågor, så räck upp en hand ifall ni vill ställa en fråga. Tänkte vi får ju nästan börja från slutet, då du nämnde att det finns kanske vissa typer av överenskommelser eller frågor som behöver lyftas, skulle kunna tänkas till regeringsnivå. Vad för typ av frågor skulle det kunna vara? Men jag tror att när man går in i samarbeten som ligger utanför EU och det området med andra länder, så tror jag att det, utan att nu fastna i detaljer, så tror jag ändå att det finns samarbeten som kan ha en ganska tydlig påverkan på säkerhets- och försvarspolitiken eller risker i den. Jag vill inte ta upp exempel, men jag vill säga ändå att det finns sådana exempel där jag tror att det ändå är så att regeringen bör ha ansvaret. För att både för att vilka vägar man går in på, men också ifall man i efterhand kan härleda saker och ting som har en koppling till det, då ska också regeringen ha det ansvaret, så att man inte, det ligger hos någon nere som kanske var medveten om det men som inte egentligen ska ta det ansvaret. Jag tror inte det är så många tillfällen, men jag tror att det kan finnas sådana exempel eftersom det görs mycket överenskommelser nu i vid bemärkelse och alla nationer i världen är aktiva. Jag menar, för man kan tänka sig även inom en regering att en regerings utrikespolitiska intressen behöver inte alltid sammanfalla med säkerhetspolitiska eller försvarspolitiska intressen. Alltså redan där kan det divergera, så att säga. Exempelvis vad gäller teknikutbyte eller avtal med andra länder och så vidare. Vad gäller om vi tittar på just Försvarsmakten och Försvarsmaktens
rymdförmåga eller möjlighet att nyttja rymden. Vad är dina tankar kring det? Och framgent kanske framförallt. Nej, men jag tror lite grann som Dennis Gyllensborg var inne på, att det här är ju ett område som redan idag Försvarsmakten är aktiv i, och det kommer vara så att vi kommer i ökad grad, precis som hela det här området ökar i betydelse, så kommer också Försvarsmakten kliva in och få större och större användning och större anledning att vara aktiv här. Sen är det ju en fråga om vad som är nationellt, och väldigt mycket rimmar ju, eller går ju över i internationella överenskommelser med en eller flera nationer. Vi har ju inga egna satelliter till exempel och så vidare. Så att, sen får man väl se då, miniatyriseringen är ju rätt intressant i sig, ifall den så småningom kan leda till att fler och fler nationer kan vara aktiva i det, jämfört med de nationer som idag som de facto skickar upp regelrätta satelliter. Och att kostnaden hela tiden sjunker för... Ja, det gör ju också möjligt naturligtvis att för fler att agera, även för oss. Jag bara tänkte, nu lyfter man fram den här vikten av att vi skulle behöva veta egentligen vad det är som far ovanför vår huvud över Sverige. Vad är det för typ av satelliter och vad är det de gör och så vidare. Men jag menar, satellittekniken har ju funnits sedan 50-talet grovt uppskattat. Så varför detta behov just nu? Liksom? Har vi inte alltid behövt veta vad det är som... Jo, självklart. Och nu är jag inte någon specialist. Nej, det finns de som sitter här som kan det mycket väl. Men jag tror ändå att det är av en helt annan grad idag. Alltså, idag kan man se saker och ting på otroligt... Jag kan inte, det sitter ju cheferna här för de här. Man kan se saker och ting som är nere på centimeternivå, på decimeternivå. Om vi jämför, du talar om 50-talet. Man kan se väldigt mycket, och vi ser mycket också. Och sen cirkulerar ju de här, så man ser dem inte i alla stycken precis konstant, men man ser dem en vissa jämna mellanrum och så vidare. Och det beror ju på vilka banor det ligger i. Jag tror ändå att man måste gå igenom det här noga, och man kan inte göra så mycket. Vi kan ju inte börja ändra banorna på de som ser oss, men man måste här kanske följas av åtgärder av vad vi gör för att skydda våra system på marken. Och här kanske är vad för typ av åtgärder skulle det kunna vara? Ja, det får ju vara hur man uppträder, vilka, om man kan så att säga gå in i faktiskt i slutna bergrum, och ta ett exempel, men man måste gå igenom och se vad kan man göra, vad kan man inte göra. En gång i tiden klev vi ju in i bergrum för flyganfall och så vidare. Här kanske måste vi göra på andra sätt, röra oss konstant eller skydda oss eller täcka oss på något sätt, va? Vi kan ju inte göra det med allt, men det som är det mest vitala. Och den analysen måste nog pågå hela tiden, för det har ju skett en förflyttning som är otroligt stor om man tittar nu bakåt i några årtionden. Tack, vi hade en fråga här. Ja, för 10 år sedan så förordade ju ÖB Syren rymdbolagets projekt Svea, en svensk spaningssatellit. För 5 år sedan så förordade Thorvald Stoltenberg en samnordisk spaningssatellit för det arktiska området. För 25 år sedan så var vi världsledande på Tele-X. För 5 år sedan så fanns det en svenskägd rymdindustri i Sverige. Idag så ägs Ericssons del av schweiziskt bolag, Volvos del av brittiskt bolag. Så att det har ju hänt så att säga då stora strukturella förändringar som vi kan ta med oss här. Mm. Och de satellitbilder som vi svenskar kan se på, de har ju blivit censurerade utav sin utgivare. Det måste vi ju så att säga förstå. Ja, jag håller med dig att till slut blir det alltid en balansgång över vad kan vi mäkta med och inte mäkta med, och vad kan vi samarbeta med. Vi har ju också ett antal länder som vi kanske kan känna oss ganska trygga med att samarbeta med. Och jag ändå så tror jag den här analysen måste finnas igång. Jag kan inte svara för de här vägvalen som har gjorts tidigare och exakt vad som låg till grund för detta. Nu blir ju tekniken också billigare som nämndes här, vilket gör att det kanske är möjligare för även de som inte är så ekonomiskt starka eller mindre i sammanhanget att samarbeta eller rent av ha egna projekt. En avslutande fråga. Alltså, finns det någon politisk konfliktdimension i den här frågan i Sverige?
Eller kan man tänka sig att det här råder ganska bred enighet om vikten av... Jag tänkte säga dessa dödagar, så vad kan inte vara det? Men det kanske en annan sak. Jag ska inte spekulera i det. Det kan väl möjligen vara, men det ligger nog inte primärt på det militära, men övervakningsproblematiken så att säga. Men den är ju någonting som vi bara får med i. Vi kan ju inte styra utvecklingen ifrån Sverige. Vi är ju med i, vare sig vi vill eller inte, i merry-go-round här. Tack så mycket för det. Ett stort tack till Ingmar Skogö, till Dennis Gyllensborg, till Helena Lindberg och till Jan Sadestrand. Det här seminariet är slut, och ett stort tack till er som kom hit idag. Och som alltid när man är med på ett folkförsvararrangemang, så vad gäller talarna naturligtvis, så får man välja en pocketbok som finns bakom den nedfällda gardinen här. Så stort tack, ha en trevlig fortsatt dag.